There's no sleep when the moon comes round. Hej, jag heter Lukas. Jag ska visa hur man gör en 360. Hitta ett bra hopp och börja göra en 360. Sen kan du jobba dig uppåt och börja med större hopp. Tänk på när du gör en 360 att du vrider med dig hela kroppen i kicken. Böj på knäna och titta på landningen. Så kommer allt gå jättebra.